Hej och välkomna till den här videon som kommer handla om talförståelse. Och detta är en del i matematik 1 och det är en del i alla kurser egentligen. 1A, 1B och 1C. Jag kommer börja väldigt grundläggande med de olika räknesätten och lite begrepp. Sen så kommer vi prata mer om potenser, roten ur, primtal, delbarhet, och vissa av de här områdena är då specifikt för de tekniska programmen och samhällsprogrammet då. Så läser man matematik 1A så kanske bara den första delen är av intresse. Men som sagt, talförståelse, det är ju helt enkelt räkneregler och begrepp som är oerhört viktiga att känna till, och det är faktiskt där elever ofta fallerar då. Och dessutom på de här begreppen, alltså vad olika saker heter. Man bör veta vad en faktor eller en produkt eller en potens eller en exponent. Man bör känna till de här orden då. Man har säkert stött på dem innan, men hur som helst. Jag spelar nu in min egen skärm, vilket gör att jag inte kan visa med fingrarna och sådär. I många av mina videos så räknar jag med händerna. Jag tror det är en pedagogisk fördel att man ser personen när personen gör vissa uträkningar och sådär. Men jag ska försöka så bra jag kan förklara de uträkningar och exempel som jag har med. Men ja, nog babblat. Nu kör vi igång. Glöm inte att titta på videon i full upplösning om ni kan välja det. Om ni tittar på YouTube exempelvis. Så 1080p är min rekommendation. Men nu kör vi igång. Okej, då har jag döpt det här till det matematiska språket och de fyra räknesätten. Och tro mig, det kommer bli tuffare längre fram, så stäng inte av nu bara för att ni tycker att detta är på dagisnivå. Och för vissa är det inte på dagisnivå, utan det här, hoppas att det kanske inte kommer som något nytt, men det behöver kanske repeteras. Addition då, det är ju ett finare ord för plus. Och de tal man adderar har också ett fint namn, de kallas för termer. Och resultatet vid en addition blir en summa. Inget konstigt med det egentligen. Likadant vid subtraktion, där kallas subtraktion är då minus, ett finare ord för minus. Att subtrahera någonting betyder att dra bort något, kommer ju från engelskans subtract. Och addition kommer ju från engelskans add, så det är ju ganska lätt att komma ihåg kanske. Så subtraherar man två tal med varandra, så innebär det att det vi har minus emellan, och de talen som man subtraherar, de kallas också för termer, så likadant vid addition då. Medan resultatet skiljer sig, där kallas det för differens. Difference betyder ju skillnad på engelska. Så att resultatet av en subtraktion kallas för differens. Sen har vi då multiplikation. Och jag har skrivit det här tecknet. Det är ju ett kryss. Bör man ju verkligen undvika i matematik eftersom det ser ut som ett x. Men jag skrev det som hur det kan se ut. Kanske på miniräknare och sådär. Ni ser här borta har jag skrivit plus ut sådär, minus ut sådär. Men räknar ni själva så skriver ni ju multiplikation, eller gånger som det också kallas, med en liten prick. Så ni som skriver det som ett x bör snarast möjligt konvertera det till punkter istället. Så här, eller ja, en punkt fast den är i mitten. Och det här är ju väldigt viktigt. Det här dyker upp många gånger under olika kurser då, att man vet vad en faktor är för någonting. Och en faktor, det är helt enkelt faktorer är de talen man multiplicerar med varandra. Så femman här är en faktor och tvåan är en faktor. Och resultatet av en multiplikation kallas för produkt. Och division då, det kan ju se ut så där på räknare. Ett snedstreck, ett slash. Och i division så har man en täljare. Det är den som är där uppe. När jag väl gick i grundskolan en gång i tiden så lärde jag mig täljare, tak, och taket är ju där uppe. Och den siffran som vi har här nere, den man delar med, kallas för nämnare. Och där lärde jag mig en gång i tiden, nämnare, nere, täljare, tak. Ni kanske har egna ramser där. Resultatet av en division är det vi kallar för kvot.
Så 10 delat på 2 har vi tälja och nämnare. Det blir 5 och det kallas för kvot. Vidare här nu då till det man kallar för prioriteringsreglerna. Och jag ser att jag till och med stavat fel här. Pri, och jag har inte tittat igenom den här. Pinsamt, kanske kommer fler fel. Prioriteringsreglerna ska det stå där. Med andra ord, vilken ordning ska man ta de här räknesätten i? Och där finns också ett litet tips om man nu behöver sådana. Jag fick lära mig PAMUDAS en gång i tiden som innebär helt enkelt att man ska ta i följande ordning. Parentes, multiplikation, division, addition och subtraktion. Och då ser ni att de här, jag har highlightat de här bokstäverna. Det blir ju PAMUDAS. PAMUDAS. Och är det så att man hanterar bråktal då, som det här är, har man en division så är det ju som ett bråktal. Då är det så att man utför tälja och nämnare var för sig och innan man utför själva divisionen då. Men jag har tagit lite exempel här, lite klassiska exempel på räkneregler, prioriteringsreglerna då. Så om vi tar det första exemplet, 5 plus 2 gånger 3, så är det så att man utför ju själva multiplikationen före additionen. Så 2 gånger 3 måste vi multiplicera först innan vi adderar 5. Och 2 gånger 3 är ju 6, så vi har 6an här borta. 5an är kvar, så blir det 5 plus 6 är 11. Så den är ju rätt så basic. Här då kommer en lite bökigare uppgift. Då har vi 2 minus 3 och 3an ska multipliceras med den här parentesen. Och då är det lättast att räkna ut vad parentesen blir först. Och då har jag tagit detta väldigt långsamt och säkert. Så jag tar 2 minus 3 har vi här igen. Observera, man skriver lika med tecken och sen så skriver man upp allting igen. Och sen har jag förenklat parentesen lite grann. Jag har utfört 8 genom 2, det blir 4. Så att det här ser ju lite lättare ut än vad du gjorde i vänsterledet här. Och nu kan jag beräkna 10 minus 4 så att jag räknar ut parentesen först. Och 10 minus 4 är ju 6, så då kommer det bli, skriver jag om igen, lika med 2 minus 3 gånger då 6. Och 6an är ju resultatet av det som var i parentesen. Och återigen har vi ett fall, ska vi ta minus eller multiplikation först? Ja, vi ska ta multiplikation först, så då utför vi 3 gånger 6 är 18. Och då får vi 2 minus 18 och det står här nere. Och 2 minus 18 är ju minus 16. Är det så att ni har problem med negativa tal, för det är många som får detta till positivt 16, för man tänker bara minus som skillnad mellan de här två talen. Men det är 2 minus 18 och 18 minus 2 är ju två vitt skilda saker. Så ni som har problem med negativa tal, så säger alltid tipset, tänk termometern. Tänk att det är 2 grader ute och sen sjunker tempen med 18 grader. Då kan det ju inte bli plusgrader ute, det måste bli negativt. Så det var det exemplet. Här nere då har vi återigen ett annat exempel. Då ska vi multiplicera 2 med parentes. Och här har jag också utelämnat multiplikationstecknet, vilket man också normalt gör när man har ett tal framför en parentes. Då är det underförstått att den här tvåan ska multipliceras med parentesen. Så man brukar inte skriva som jag gjort här uppe 3 gånger, utan man brukar ta bort den där punkten som står för multiplikation då. Så det här betyder 2 gånger det som vi har i parentesen. Och återigen, och just det, sen har vi detta då, sen minus det här bråktalet. Så tar vi en sak i sänder. Vi börjar med att förenkla parentesen här nu då. Och då ska vi ta multiplikation före addition. Så att då får vi 2 multiplicerat med, ni ser parentes. Så jag behåller parentesen och så tar jag 2 gånger 4, för det ska vi uträtta först. Och 2 gånger 4 är 8. Så då har vi 2, ska multipliceras med 3 plus 8. Sen har vi minus, så kommer det ett bråktal här. Och det här måste jag tänka på att jag måste utföra, så att säga, jag måste ha ett tal i nämnaren och ett tal i täljan. Och jag hanterar täljan för sig och jag hanterar nämnaren för sig. Och täljan här då börjar med att multiplicera 4 med 5, eftersom att multiplikation går före subtraktion och minus här. Så då multiplicerar 4 med 5 som är 20 och så låter jag minus 4 stå kvar och sen delar vi det med 8 minus 4 och det kan jag utföra 8 minus 4, vilket blir 4. Eftersom att jag hanterar täljare och nämnare för sig så kan jag utföra den här subtraktionen. Sen skriver jag lika med igen.
Och vad hade vi nu här borta? Ja, här har vi 2 multiplicerat med 3 plus 8. Och 3 plus 8 då, jag ska ju räkna ut det i parentesen först. 8 plus 3 är 11. Så det är 2 gånger 11 då. Och det har vi här. Sen kommer det minustecknet där. Det är det minustecknet. Och sen räknar jag ut 20 minus 4 som då är 16. Och här nere har vi kvar 4, den skriver jag om där. Och det här blir då lika med 2 gånger 11 är 22. Det minustecknet har vi där. Och 16 genom 4 är 4. Och nu kan jag utföra 22 minus 4 som blir 18. Ni ser, det blir ganska långa uträkningar och jag använder många lika med tecken. Och ta ett steg i taget. Men det är mitt tips. Var inte stressade. Gör inte för mycket i huvudet. Dessutom tar ni vissa saker på räknare. Ta inte för mycket, många steg i räknaren. Då blir det också väldigt lätt fel. Så det var det. Då går vi vidare till nästa slide. Som då hanterar det här med negativa tal. Också med olika räknesätt och negativa tal. Så det ska vi kika på. Jag har också skrivit att det är skillnad här uppe då. På minus och minus. Och det här kanske kommer som en nyhet. Men det är så att vissa minustecken. De står för själva operationen minus, eller själva operationen subtraktion, att man ska dra bort någonting. Medan vissa minustecken tecknar att ett tal är negativt, alltså en egenskap hos ett tal. Så det finns olika typer av minus och frågan är då hur man ser skillnad på de här. Och om vi då tittar på det här exemplet så står det 4 minus minus 3. Så jag har skrivit att det blir lika med 7 då. Men om vi bara tittar här nu, för de här räknereglerna med negativa tal, de kommer vi till snart. Men om vi bara analyserar vad det är för minustecken de här. Då är det så att 4 minus, det där minustecknet i mitten, det är alltså operationen minus. Det är subtraktionstecknet. Men vad är det vi ska dra bort ifrån den här 4 då? Jo, det är en negativ 3. Så det här, när man sätter parentes och minus 3 på det här sättet. Då tecknar det där minustecknet att själva talet i sig är negativt. Så helt enkelt så ska vi dra bort en negativ 3. Och det låter ju lite abstrakt. Men vi har räkneregler till detta då. Men det kommer bli 7. Det kanske låter lite kryptiskt. Men det kommer vi till strax. Medan om det ser ut på det här sättet då. 6 minus 2. Det vet alla att det blir 4. Men då är det faktiskt så att det där minustecknet är operationen minus. Och hör egentligen inte till den här tvåan. Så det där är en positiv 2. Och det där är en positiv 6. Så man kan tänka sig att 6 och så ska vi dra bort. Det är det minustecknet. Och vi ska ta bort en positiv 2. Medan här tog vi bort en negativ 3 då. Så det är skillnad på minus och minus så att säga. Jag hoppas att ni förstod lite grann vad jag menade här. Här nere tipsar jag då om termometern. Om man har problem med det, eftersom jag vet att många elever har det. Minus 4 plus 8 exempelvis. Det är minus 4 grader ute. Temperaturen ökar med 8 grader. Ja, då känns det logiskt att det blir plus 4 grader. Och har vi minus 3 minus 6, ja vad kan det bli? Ja, tänk termometern, det är minus 3 grader ute. Temperaturen sjunker ytterligare 6 grader, då blir det ännu kallare. Så att då måste det vara minus 9 grader. Nu ska vi se då lite räkneregler med negativa tal då, för det är lite speciellt. Om vi börjar nu med addition och subtraktion vad det gäller negativa tal. Så är det så att vi har en liten bra att komma ihåg sak. Då är det så att lika tecken ersätts med plus och olika tecken ger minus då två tecken kommer efter varandra då. Så att här ser man att två minustecken kommer efter varandra, det vill säga minus minus. Och lika tecken ersätts alltså med ett plus. Så minus minus, det vill säga drar man bort ett negativt tal, precis som vi gjorde här borta, så blir det som en addition. Så då byter man ut de två tecknena mot ett plus. Men det är bara när de kommer efter varandra på det här sättet. Två lika tecken kommer efter varandra, då blir det plus. Skulle det vara två olika tecken, vilket vi har här nere, då byts de två ut mot ett minus. Så om vi tittar på den här uppe då. 5 minus minus 2 blir samma sak som 5 plus 2. För minus minus blir plus. Och 5 plus 2 är 7. Man kan illustrera det här grafiskt med hjälp av på olika sätt. Men jag har inte gjort det. Men efter ett tag så accepterar man bara de här att minus minus blir plus och så vidare.
Men det går att illustrera ganska fint grafiskt med avstånd exempelvis mellan, om man ser en subtraktion som skillnad mellan två stycken avstånd, om man tänker sig ett flygplan som befinner sig ovanför havet och en havsbotten som befinner sig under havsnivå och ligger så negativt då, antal meter under havsnivån, som symboliserar noll. Tar man då avstånd mellan havsnivån och flygplanet så får man en sån här situation. Och då inser man att avståndet, att man måste då addera de där två. Men ja, det var en liten parentes bara. Så det där är bra att komma ihåg. Vad händer med multiplikation och division med negativa tal då? Ja, där har vi samma regel att lika tecken ger plus och olika tecken ger minus. Alltid, den här gäller alltid. Och då behöver de inte komma efter varandra. Om man säger så, utan då behöver man, det här gäller för de ingående talen. Så multiplicerar man två tal som har samma tecken, antingen två positiva tal eller två negativa tal, så blir det alltid positivt i slutändan. Multiplicerar man två tal som har olika tecken, det vill säga att ett tal är negativt och det andra är positivt, då blir det alltid minus. Så det är väldigt lätt att komma ihåg. Så har jag lite exempel på det. 4 multiplicerat med minus 5. Och herregud, här ser jag att det är helt fel också. Nu skäms jag. 4. Det här ska ju bli minus 20. Jag får ändra det sen. Men hur som helst. Jag hoppas att det inte är för många fel i det här dokumentet. Det är tur att jag upptäcker dem i alla fall. Här uppe stämmer det i alla fall. Jag har väl varit lite stressad. Hur ska ni tänka här då? För vissa blir liksom fryset is bara de ser det här negativa talet då. Vad hjälp, vad blir det om vi gångar 4 med minus 5? Men då är mitt tips så här. Börja med att analysera. Vad kommer det bli för tecken i slutändan? Okej, vi multiplicerar två tal. 4 med 5. Och då kan man tänka sig att det blir 20. Och sen analyserar man bara. Multiplicerar vi två tal med samma tecken eller två tal med olika tecken? Ja, det är olika tecken och då vet vi att då ska det bli minus. Och då blir det minus 20. Jag ber om ursäkt att det står minus 15 här. Det ska stå minus 20. Så tänk att det står minus 20. Ett annat exempel. Samma gäller då för division. Minus 18 genom minus 6 ser ju kanske jobbigt ut. Men glöm bort minustecknen. Bryr inte om dem. Utför själva divisionen utan att bry om tecknena först. Så 18 genom 6 är ju 3. Och sen analyserar vi då. Kommer det bli en positiv 3 eller kommer det bli en negativ 3? Ja, återigen, titta, vad har de ingående talen för tecken som vi delar med varandra? Är de positiva båda två? Eller snarare, har de samma tecken eller de olika tecken? Ja, de har samma tecken, båda är minus. Då ska det bli plus i slutändan, som positiv 3. Här har jag ett lite längre tal då, och det här är lite bökigare. Men vi ska se hur man benar ut ett sånt här, det blir ganska enkelt. Då har vi ett väldigt jobbigt bråktal med en täljare som i sig är ganska komplicerad och en nämnare som ser jättejobbig ut. Men vi börjar lugnt och fint. Titta på täljaren här uppe. Då har vi en parentes. Då vet vi att vi ska utföra den först. Och i den parentesen så har vi en subtraktion. Det är det minustecknet. Och vi har en division här. Och då ska vi utföra division först. Och då gör jag det. Då blir det 16 delat på minus 4. Vi delar två tal som är olika tecken så resultatet kommer att bli negativt. Så då tänker vi 16 genom 4 är 4, men det ska bli negativt så då blir det minus 4. Så jag har ersatt 16 genom minus 4 med minus 4 och satt det inom parentes. Det minustecknet som är mellan här, det är det som vi har där. Så att där har vi det. Har jag gjort någonting här nere? Ja, det har jag. Här har vi minus 6 minus minus 16. Här har vi en subtraktion och vi har två tecken som kommer precis efter varandra och de är lika, därför byts de ut mot plus, vilket vi sa här uppe då. Så då blir det minus 6, där har vi minus 6 och då blir det plus 16. Så då förstår ni hur vi har kommit hit. Sen så kommer jag att förenkla in i den här parentesen, här har vi 6 minus minus 4 minus minus, de kommer efter varandra de här tecknena, det kommer bytas ut mot plus. Så då har jag skrivit det, minus 5, den får stå kvar. Sen står, blir det 6 plus 4 då istället här. De två minusen byter ut mot ett plus. Och här nere har vi då minus 6 plus 16. Tänk termometern, det är minus 6 grader ute och sen stiger tempen med 16 grader. Ja, då blir det ju varmt och skönt, då blir det 10 grader. Och här fortsätter jag att förenkla i parentesen. 6 plus 4 blir 10
Det har vi skrivit här. Minus 5 gånger. Det är underförstått när man har ett tal precis kloss in på en parentes att det är multiplikation. Så blir det minus 5 gånger 10. Och så delar vi det med 10. Och sen räknar jag ut täljan. Minus 5 gånger 10. Två tal multiplicerat. De har olika tecken. Det kommer bli minus. 5 gånger 10 är 50. Så då blir det minus 50. Minus 50 genom 10. Två tal, olika tecken. Det kommer bli negativt. Tänk bara 50 genom 10 är 5. Och eftersom de har olika tecken så blir det minus. Minus 5. Så det här var en ganska lång bökig uppgift. Men bryter man ner det så här sakta men säkert. Och håller koll på räknereglerna. Prioriteringsreglerna. Så är det inga problem. Och sen så lite tips också med bråktal och minustecken. Alla de här tre är samma sak. Nämligen om man har minus, om täljan är minus och nämnaren är positiv, så kan du likväl byta tecken på dem och sätta nämnaren som negativ istället. Det kommer ge samma resultat. Eller om du så vill sätta minuset framför hela bråktalet. Så det där kan vara bra att känna till, bara som en liten parentes.